Hej och välkommen till en ny film. Hej och välkommen till Båtsfjord. Ja, efter resan norrut så har vi landat här och varit här i 3 dagar faktiskt. Båtsfjord, enligt skyltarna på vägen hit, är ju Norges fiskerihuvudstad. Ja, här finns det mycket fiskebåtar. En hel del fiskebåtar. Massa fiskeindustri och verksamhet som hänger ihop med fisket, om man säger så. Ja, och vi har ju varit här nu i 3 dagar. Ja. Ja, och vi har ju filmat en del de här dagarna. Inte så mycket kanske, men lite kommer ni att få se från Båtsfjord. Ja, ny dag, ny promenad. Hej hej! Idag tänkte vi att vi skulle ta en sväng in mot centrum till. Och gå och spana och filma lite hur det ser ut där. Det är inte mycket, men det är i alla fall ett centrum. Ja. Ja. Ja, man säger det är inte så mycket att se här. Men det har varit en trevlig ställplats. Och det var skönt för oss att landa lite. Men vi ska försöka att få det som finns här att fastna på en film i alla fall. Ja. Ja, och nu har vi gått en 300-400 meter från ställplatsen, riktning norrut. Och här ligger den kommunala tömningsplatsen för toakassetter då. Och här finns det en turkassa för en så kallad pärletur som heter Holmen runt. Vi gick en liten promenad, samma promenad som vi är ute på nu, igår. Tänkte vi skulle hälsa Hurtigruten välkommen in i fjorden här, men den kom inte igår. Men idag kommer han. Ja, nu har vi sett det på kartan att den är på väg. Ja. Rundan vi gick igår var en så kallad pärletur. Man kan leta reda på den webbsidan. Det finns många sådana runt omkring i Norge. Vi kan länka den också. En 2,9 kilometers runda. Den var väl inte så upphetsande. Nej. Kan vi stanna för att ta några spegelbilder? Absolut. Ja. Vi har filmat en del tidigare, men det har blåst mycket och det har varit mycket motsol tyvärr på en del av bilderna. Ja. Så därför tänkte vi att vi skulle köra snacket en gång till just nu. Men det har varit fina, lugna dagar här. Det var skönt att stå still några dagar
efter resan norrut. Det var ju lite osäkert med väder, men vi har haft tur. Vi har haft jättefint väder. Ja, idag har det varit runt 20-25 grader. Ja. Båtsfjord var ju ett av huvudmålen med den här Norgeresan. Vi ville se platser som vi inte besökte förra året. Ja, och den här delen av Varangerhalvön med Berlevåg och Båtsfjord hoppade vi över av olika anledningar förra året. Båtsfjord är väl ingen typisk... Han ska bara fotografera lite. Båtsfjord är väl ingen typisk turistort. Men det finns lite rorbuer, det finns camping, ställplats. Det finns några restauranger. Bageri där vi köpte en god successtärte kan vi rekommendera. Och Båtsfjord hotell och camping där vi bor. Har lite ribbåtturer. Och även Båtsfjord brygge som har en restaurang också. Kanske ska förklara vad rorbuer är för alla. En rorbud är en gammal, ja ska man kalla det? Båthus eller sådär. Det är gjort om så att det är bostäder för turister nu då. Ja, så det finns lite att se och göra om man undersöker lite. Men vi har mest bara strosat runt och jobbat. Pratat lite med våra grannar på ställplatsen. Fått ett lite trevligt besök från Sverige. Ja, det har varit bra dagar. Ja, på det kan jag bara svara ja. Ursäkta men ja. Har ni sett Pers lilla film på Instagram som vi klippt ihop? Alla hans svar och kommentarer till det jag sa. Ja. Från förra filmen. Mycket ja. Det blev en egen liten film till Instagram. Kolla in där om ni inte har gjort det. Ja, nu ska vi snart framme vid Hurtigruten här så ska vi se och filma lite när den kommer in genom fjorden. Ja, då har vi varit på en liten kvällspromenad och sett Hurtigruten som ni ser i bakgrund här lägga till i Båtsfjord. Ja. Klockan 8 kommer den hit, 8:30 ska den åka vidare. Och det här är södergående båt och norrgående kommer vid midnatt va? Ja, den kommer vid midnatt. Ja, det är jätteskönt ute ikväll. En fantastisk kväll. Det är nog runt 20 grader och vindstilla. Ja. Vid kusten. Ja. Helt fantastiskt. Ska vi ta och visa ställplatsen lite på väg tillbaka. Ja. Och imorgon kommer vi åka vidare. Det ska vi göra. Mot Berlevåg. Fast vi får se hur många stopp det eventuellt blir på vägen. Det är inte så långt men det är mycket att titta på här. Här på andra sidan lilla fiskehamnen så ligger ställplatserna på Båtsfjord hotell och camping. Du kan se våran pärla där borta. Som ni ser det är nästan helt lugnt på vattnet. Jättefin kväll. Det är midnattssol här men
Solen försvinner bakom berget där uppe vid 8:30 tiden. Så det är ljust men man får inte se solen längre än så. För lite orientering då så ligger ställplatserna där borta. I Röda husen här är det rorbuer. Så fiskestugor som man kan hyra och bo i. I de där 2 röda husen så finns det i den till höger kök och dusch och toalett som man kan använda. Och i den till vänster verkar det vara någon sorts badtunna och en festlokal. Och i det här röda huset så finns receptionen och där finns även restaurang, pub. De hade mycket pizzor och hamburgare och lite andra klassiska rätter på menyn där. Som är öppet från 3 varje dag, lite tidigare på fredagar tror jag det var. Så man kan gå dit och betala. Jag kan bara säga så att mörkare än så här blir det inte. Nej, det blir inte det. Inte förrän solen går upp imorgon bitti. Det blir inte mörkare då heller. Nej, man kommer fram över berget så. Men så mörkare än så här blir det inte. Nej. Ja, nej, men det har varit fint här tycker jag. Det har varit mycket var en fint. Perfekt plats att landa på. Ja. Känns dock inte riktigt som någon turistort. Inte så mycket att se och göra men... Vi kunde bo här och få mycket gjort. Ja, så oss var det helt perfekt just nu. Ja. Och vägen hit och orten är absolut sevärd som sett. Men man behöver inte planera något mycket tid här. Nej. Om man inte planerar för utflykter då. Ja, då kan man stå här kanske. Då kanske man kan stå här, ja. Precis. Ja, nu är vi strax tillbaka till husbilen. Ska väl plocka ihop lite och förbereda oss på att åka vidare imorgon. Ska göra en liten sanitär insats. Jag går iväg med toakassetten. Den ligger en bit bort. Det är en kommunal tömningsplats. Ja. Det finns en Rema 1000 här borta. Bakom allt bröte. Om man vill gå och handla. Väldigt nära och bra. Så den här ytan verkar det vara möjligt att tälta om man vill det. Kanske inte så tyst med vägen precis bakom. Men det är inte så mycket trafik här heller. Inte på natten. Och tömningsplatsen som vi pratade om den ligger bakom gråa byggnaden som man kan se där borta. Här finns det en soptunna. Ja. Och här finns det kallvatten. Har möjlighet att diska i kallvatten ute. Och dricksvatten. Ja, det är dricksvatten, ja. Precis. Och här kommer det byggas ett nytt servicehus. Jag vet inte om det är det här huset eller om det är något nytt på gång. Och då kommer det att bli en egen toatömning här på platsen också. Och så här ser platserna ut då. Egen veranda. Jag tror inte att det är tänkt att man ska backa så långt bak som vi har gjort. Det är lite garageluckan där bakom räcket där, men i alla fall trevliga platser, stora platser. Ja, då börjar vi bli redo att lämna från Båtsfjord efter 3 sköna dagar. Ja, verkligen. Landat lite efter många åkdagar på väg norrut. Ja. Det är trevligt här. Nu har vi hamnat här uppe. Ja, som sagt, kanske inte den mest turistiga orten vi har besökt, men trevligt och ta det lugnt och strosa lite runt här. Ja, Och en välordnat campingställplats. det tycker jag. Ja, nu har vi fyllt vatten, så nu ska vi åka bort och hinka ur lite gråvatten i tömningsstationen här borta. Ja. Sen ska vi åka och handla. Ja, och sen drar vi vidare. Jag tänkte göra lite beroende på, det är lite växlande väder idag. Så lite beroende på hur det ser ut när vi rör oss så ska vi försöka få till ett par avstickare och se oss omkring lite i alla fall. Kanske till och med en liten vandring. Vi får se, ja. Men ja. ja, vi rör oss mot Berlevåg i alla fall. Så får vi se vilken dag vi hamnar där. Ja. Det visar sig. Ja, nu åker vi. Ja.
Ja, nu har vi varit ute och kört ett tag i lite växlande väder. Vi har varit ute i Syltefjorden i verkligen växlande väder. Så det blev inte mycket filmat där. Per var ute och tog ett par foton bara. Och nu har vi stannat vid Sandfjorden. Landskapsvärnsområde står det på skylten här. Vi stannar bara på en parkeringsficka för att lyssna lite på havet. Titta lite närmare på de vackra vyerna. Vägen har varit ganska spektakulär sista biten här faktiskt. Om ni tittar jättenoga så ligger det 4 renar nere på stranden här. Det var det. Det var Båtsfjord det. Det var Båtsfjord. Och ett par mindre stopp på vägen därifrån. Vädret spelade inte riktigt med på att göra så mycket på väg mot Berlevåg. Så det blev med de 2 stoppen och sen åkte vi till Berlevåg. Ja. Men det får ni se i nästa film. Det kommer i nästa. Ja. Vi tyckte i alla fall att Båtsfjord var en jättebra start på vårt Norge-äventyr den här gången. Ja. Det var väl ett av målen i alla fall. Absolut. Så om ni gillade Båtsfjord och våran film därifrån så får ni jättegärna lämna en tummen upp. Skriv gärna en kommentar och berätta om ni har varit i Båtsfjord eller omgivningarna. Jajamän, och sen är det någonting som är helt gratis. Och det är att prenumerera på våran kanal. Jajamän. Och där får vi ju berömma er för hur bra ni skötte hemläxan i förra filmen. Fantastiskt. Ja. Tack så jättemycket till alla er som gjorde en extra insats och började prenumerera. Ja, det var riktigt bra. Kanske var en bra lärare. Kanske var så. Tack. Det är jättekul att ni hänger med på våran resa. Ja då. Fortsätt med det. Ja, och som sagt i nästa film så åker vi till Berlevåg. Det gör vi. Hej då! Hej då!